Då kör vi. SP Authentic. 1516. Jag vet inte om ni kan se serienumret, men det är ganska klart och tydligt att den är oöppnad rackare. Ja, det är många som inte loggar in, Daniel. Blyga människor. Ska vi se. 5, 10, 15 och 20. Tjugo pack med superkort. Lycka till allihop. Let's go. Base. Flurry base. Vi börjar med en SP till Anaheim på Corey Perry. Corey Perry. Jag ska bara se. Corey Perry SP. Decoy. Säger vi hej då till. Och två styck basekort. Jeff Skinner. Tuukka Rask. Och åtta. Dion Phaneuf. En update från Upper Deck-serien. Sen har vi en decoy. Och två styck basekort. Holtby och Patchy Ready. Patchy Ready. Alltså, gött. Oj, oj. Legends till LA Kings. Wayne Gretzky. Wayne the G. Decoy. Och double base. Double base. Tjena Micke. Välkommen till våran enkla boning. Här har vi ett styck träff till Colorado. Det är Joe Sakic och Patrick Roy. All time moments. Colorado. Decoy. Och Bades. Base, Taves, Krejci och Authentic Moments, Winnipeg Jets, Nikolaj Ehlers. Träff till Winnipeg, decoy och base, precis som det brukar vara. Här kommer något läckert. Ska bara se. Oh, nice. Franchise Icons. Bobby Orr och Patrice Bergeron. Nummer jag till 199. For the Boston Bruins. Oj, det ligger något tillbaka mig ju. Okej. Bud Holloway.
Montreal Canadiens. Future Watch, numrerad till 999. Decoy. Och en bas. En bas, så att säga. Här, de sitter fast i varandra. Young Guns, Columbus Blue Jackets, Korpisalo, Jonas Korpisalo. Med mitt fantastiska uttal på finska. Eller inte. Kom igen nu då, Upper Deck. Ge oss något att hurra för. Otrevligt. Mike Condon, Future Watch Auto till Montreal. Dessa är numrerade till 999 också. Gratulerar Montreal. Decoy. Bra base. En till. En till sån där som sitter fast. Så. Det är Calgary Flames. Willie Plett. Willie Plett. Gamla Atlanta Flames-loggan. Sen har vi base. Vadå Detroit? What do you mean? Ja, ja, mycket möjligt. Oh my god. Spännande, spännande. Nu är jag till 949. Colorado Avalanche, Mikko Rantanen, Redemption. Lyckas de inte få honom att signa? Ja, det var dåligt. Decoy och två base. Han är överallt. Kan de inte få honom att signa ett autografkort? Det var dåligt. Base. Base. Chicago Legends Bobby Hall. Bob Lam. Decoy. Och två base. Klibbigt igen. Så. Det är Minnesota Wild. Jarrett Stahl. En Upper Deck update. Sen har vi Decoy. Och två base. Nu tycker jag det är dags att han får höja sig lite och ge oss en monsterautograf. Det är dags. Mike Gartner, All Time Moments, går till All-Star. Så där får vi kolla vart han gjorde flest matcher. Våran kära Mike Gartner. För det finns ingen, ska vi se. Nej, ingen logga på han heller. Mm.
Mike Gardner. Kan det vara Washington kanske? Ska vi se. Ja, garanterat. Capitals. Mike Gardner. Gratulationer. Base. Där är han igen. Premier Prospects Mike Condon till Montreal. Decoy och Tobias. En Capitals update, Mike Richards. Decoy och två base. Let's go, let's go. Calgary Flames, Willie Platt. Legends. Decoy och dubbel base. Double base. Jag har en magkänsla av att det borde ligga något bra här i nu alltså. Jag har väl haft fel förr. Steve Mason. Roman Josi. Panthers. SP på Aaron Ekblad. Decoy och två base. Tre paket kvar. Bergeron, Sagan och en Premier Prospects till Capitals, Stanislav Galjev. Stanislav Galjev. Decoy och base. Nice. Hard signed till Vancouver Canucks. Marcus Näslund. Vancouver. Helt okej, så att säga. Och vi avslutar med ett styck klibbigt kort. Legends på Gary Cheevers till Boston Bruins. Och två base.